I den här videon kommer vi att visa hur man gör den här flätan. Jag har totalt 14 trådar och delar upp dem två och två så att det blir en 7-fläta. Och jag börjar här och går över en, under två och samma från andra sidan, över en, under två och samma igen, över en, under två.